Det finns jävligt många bra ställen här på Mariaplan. Men våran officiella efterfest, den sker på Syster Marmelad tvärs över gatan här. Och det kan det hända att en annan artist dyker upp också. Va? Det vet vi inte ännu. Så jag säger bara, vi ses på Syster Marmelad sen. Men det är i alla fall vi som är Troublemakers från staden. Göteborg! Och imorgon så kanske vi syns på Krippas. Vem vet? Det var vi som var Troublemakers från staden. De på tappas där inne, hallå? Hallå? De hörs med er, vad fan? Och de har ju hund. Ja, det är vi som är Troublemakers från staden. Sista låten, Göteborg! Med lite allsång här nu på Arjabban. Tack för oss. Det var gratis som er får det fan. Det finns ett folk av en särskild sort nere vid Göta Älva. Och våran slogan är jävligt kort: det kan vi göra själva. För vi är ett fröjdigt folk, gunås, nere vid Göta Älva. Och ingen behöver tänka åt oss, för det kan vi göra själva. Och kommer det gubbar när det är val nere vid Göta Älva, så behöver de inte hålla något tal, för det kan vi göra själva. Ja, vi lever och skiter i direktiv nere vid Göta Älva. För leva våra egna liv, det måste vi göra.